Okej, då rider vi tillbaks. Då ska vi tillbaks till Jo. Mapp. Vad är nära till Jo? Nej, det är så kul. Men det är ingenting där, ingenting där, ingenting där. Katalog ska vi inte in i. Pucka upp det här nu. Ge fan i det här bajsunga. Det ska vara satchel. 32 guld. Det här är så. Nej. Progress. Nu lägger vi 20 guld på rank 3 redan. Det betyder att jag har spart 3 guld. Oh, det är bara 15 ranks. Ja, då rankar vi upp allting här. -3, det är 12 guld går åt här nu. Nu tar vi 11 guld lägger vi på det. Och så den sista. Den sista, den 15:e liksom, den gör vi naturligt. Jävla många maskar! Okej, grejen är det, man anlockar maskarna här, men sen ska man hitta samma masker och dumheter. Solid gold animal mask, outfit rewards. Google mask, okay. Skeleton masquerade mask, that's a good one. A porcelain mask, harlot painted by hand, other rewards are sent to your wardrobe, okay. Kan jag dra och byta om nu då? Det var inte mycket här då. Unlock one ability card. Upgrade. Ammo parcel. Den är rätt snygg. Det är alltså 20 + 15. Det är 35. Like this game is for 18 plus. If you this works, man. Never forget that. Do you really think this?
get good. I want my capitale. I want to buy in 5 gold to be a capitale opportunities. Real gold for fake money. Just to go undercover in a dirty organization. But it's good. That's the best thing about still patriarchalic bird. Dad didn't do it, money. Rank 8. Dikapua, rank 8. Rank 9. I hope I get an easy mission here. Oh, now I remember. I have to buy Capitale at the fence. I buy Capitale at the fence, then I get back to some of these. Blood money missions. Got a new job. Capitale involved too. You want this letter? Get some more Capitale. Me? I don't have nothing to do with this bullshit, Capitale. I just take it from you fools and hand it over to one of the Italians' goddamn pets. Oh, I can't stop here. Hey, what if I told you there were some real lowlifes? Bad folks. Worse than me. All camped out in the middle of nowhere. And they got a stash with them. Big stash. Some of your beloved Capitale. Dan. Oh, visst, jag glömmer bort att det jag egentligen ska göra, det är ju det här big business thing. That's what I like about you. Spin a little yarn. Guide, det är en jävla stor fråga vad det blir på tv idag. För jag får inte veta någonting. Ett mot Sverige. Nyheter. Kunskapskanalen börjar klockan... Där har vi det. Kunskapskanalen börjar 13. Vintertid. So, set timer. Det är rätt skönt att inte broadcasta och bara köra radio liksom. Ni får höra det talk radio. Det är alltså PewDiePie radio version. Let me try out some of your games you promote for free. And then you will hear the reaction, how you excite me. Who was it? Who were they? There were more than one person. Should we do program sorting? No. 1, 2, 4.
1, 2, 4 och testkanalen. Ja, men du förstår, det blir så extremt. Det finns så mycket där som folk tar för givet. Det där är väl lagom. Eller så säger de så här, vad kul för dig att jobba med din hobby. Jag jobbar ju inte med din hobby. Alltså det är inte en hobby jag sitter och gör varje dag. This is Swedish Public Service, Channel 1. Nej, det faller tillbaka till familjeföretaget. I don't know who en struktur i familj där man på något sätt ska se till att hålla samman och så. Och jag har väl, min pappa har väl varit väldigt strulig så lite utanför det där. Så de tror att det, andra kände ett behov av att nu ska hon, Martina fångas upp här så att inte. Så, och då var det just som jag sa tidigare, Lukas Bonnier som Sweden, då var faktiskt den som startade tidskriftsförlaget om i tiden. Martina Bonnier, jag vet inte var jag fick det ifrån, men jag tycker du ska bli journalist eller åtminstone lära dig om tidningar. Så han gjorde upp någon typ av volontär schema för mig. Jag skulle liksom lära mig, och det var mycket, man tänkte att man ska lära sig från grunden, alltså det är inga genvägar här, utan så att jag började ju booking på ett lager i Köpenhamn där jag satt och samlade kuponger under det här skrivningen och gjorde prenumerationer. Oj, det var ju verkligen från grunden. Ja, så att, och sen så fick jag liksom hoppa olika steg. Vad tänkte du då om yrkesvalet som lite blev presenterat för dig? Jag tror aldrig att jag fick chansen att ens tänka själv. Det var inte så, utan jag var bara väldigt tacksam, och nu var jag tvungen att göra mitt bästa. Så jag tror faktiskt aldrig jag har valt egentligen, alltså det aktiva valet. Det aktiva valet jag gjorde var nog när jag sa att jag ville inte vara skrivande journalist, utan jag ville gå över och på modsidan och lära mig det, för där kände jag att jag hade en brinnande intresse helt enkelt. Så där, det var ett aktivt val. Nu då? När du har gått över till en konkurrent, vad säger familjen om det? Ja, men lite paff var det nog kanske från början. Jag tror mest att de är väldigt, väldigt nyfikna på vad jag gör, som alla är runt om i världen. Det är så nytt. Och det är ju spännande. Alltså, och jag vet ju inte om det här är rätt väg. Jag vet bara att tiden är inne med en förändring. Tusen tack för samtalet, Martina Bonnier. Tack. I december 2015 reste skådespelaren Lukas Orvin till Grekland för att hjälpa till i flyktingkrisen. Det blev en livsförändrande resa när han ställde sig inför frågan: hur hjälper jag på bästa sätt? Ja, men vad i helvete är det? Fan är det? Hans berättelse i en föreställning på Dramaten. Han var mitt sista julbord på teaterhögskolan. Jag trodde att alla volontärerna, de som räddat liv, skulle åka hem över julen. Det är klart att det var en naiv Lukas som åkte ner. Alltså att komma ner dit och se liksom andra som bara kunde åka på jullovet. Det fanns en baksida av det. Det känns som att vissa är här på semester. Man tog liksom väldigt mycket foton och la upp på sociala medier. Lukas reste helt på eget bevåg till flyktingkrisens Grekland för att hjälpa till. Hjälpa dem som kom över havet. Dramatiska nyhetsbilder. Men Lukas tog inga bilder. Inte förrän de två vuxna och fyra barnen han skulle följa var i säkerhet. Och nu, när de reser tryggt. Tjena, brother. Tjena. Volontären Lukas och Syrien Hamoud träffades på ön Leros när året 2016 var precis nytt. När jag klev av båten, och vi var många som gjorde det. And we were a lot of people
Så la jag märke till en person som hjälpte andra. Jag gick genast bort till honom. Och följde efter honom, som om jag stalkade honom. De två blev vänner. Blev tre när Zainab och hennes små barn anslöt sig. Det blev en månad på resa genom Europa. Vi har sett. Nu är de båda på väg från Stockholm till Zainab, som slagit nya bopålar i Osby. Maken lämnade Damaskus först. Zainab kom efter med barnen. Vår vänskap är speciell. Jag tror inte den kunde liksom ha skett någon annanstans än precis där på Leros. När jag träffade dem så de hade ju varit blöta och kalla och liksom. Det var nattetid och alla våra kläder var blöta. Vi hade det verkligen inte bra alls. Först och främst behövde vi byta barnens kläder, för de var nedkylda. Så Lukas hjälpte mig med det. Svåra händelser knyter människor samman. Något de, bara de delar. Livsavgörande. Vi har blivit en härlig familj. När jag hälsar på Simon känner jag mig hemma. När jag äter hennes mat, pratar. Jag känner att jag har en familj i Sverige. Jag har deras stöd. Pappa, mamma, hej och hej då. Åh, nej men. Gud, det var många. Det här är ju många fler än vad jag fick förra gången. Jag har alla mina. Det här är min skatt. Är det sant? Mm. Vet du det? Det är den finaste gåvorna man kan få. Vet du det? Det första gången. Det är svårt. Ja, det är svårt. Bra! Fick en brytning! Jag måste säga något, Pisa, men jag vill inte. Jag kanske har behov av att minnas den här. Kunna. Vilja minnas den. Det var omvälvande för den blivande skådespelaren som efter teaterhögskolan tog jobb på Coop. För att få tid att tänka. Delade lägenhet med Hamoud i 3 år och utbildade sig nu till logoped. Oj. Men erfarenheten om flyktingarnas väg har han förvandlat till föreställningen Welcome to Sweden. El Capital, det är alltså oj. Föreställningen handlar om. Därför ska man inte använda duck combo och break, because you're dropping stuff. Den 3 februari 2016 gick de i land. En livsresa för Lukas, för de andra, lättnad. De hade överlevt. Det är blandade känslor, lycka och fruktan på samma gång. Happiness and fear. Kanske kommer logopeden att vara skådespelare igen, ibland. Men det handlar också om det riktiga livet. Alltså för mig blir världen mening när man hjälper andra. Jag kände verkligen när jag har varit på praktik som barnlogoped att det är väldigt på riktigt att hjälpa människor i den lilla världen. Liksom. Skådespeleri är ju inte, liksom, det är inte det riktigt man jobbar med. Även om man bidrar till massa härligt och fint. När hans pappa Sven-Erik Magnusson dog
axlade han rollen som frontman i ett av Sveriges mest kända band. Ja, nästa gäst är Oscar Magnusson, sångare i Sven-Ingels. Tack för att ni tittat. Det blev blötare än blått förra veckan. Och nu på söndag kör vi igen. Kan du gissa då hur många gummisnodlar? Och vad väger den här fina skulpturen? Vad mer gissar du på appen? Så kanske det betyder som det här prispengar. En Sverige. Nej, nu på söndag klockan 20. SVT eller på SVT. Alltså, jag är livet av rent och skam. Jag har gjort det här så många gånger. Tack så mycket Petri Nyheter, det här är morgonpasset i Petri med Linnea Wikblad, Kodja Koloro, David Druid. Alldeles strax är det världspremiär för... Ny musik, live och poddar. Vi är Petri. Det här programmet syntolkas i SVT Play. Jag träffade dig och duckade efter jag träffade. Det stämmer inte, för när du får på en bodyshot så ser du fan. I dag ska det alltid vara. Det här ska ge semesterstöd. Fortsätta ducka. Man ser ingenting, men det är lugnt. Livet är både bra och dåligt. Men det här hör till de fina sakerna i livet. Jag gör rätt mycket. Ja, life is good and bad, som Marie säger. Det goda är att första steget mot en ny trädgård är taget. Så här rensat har det ju faktiskt aldrig varit. Vi ser själva den här stora potentialen av att vilja vara här ute. Bill och Marie har alltså bestämt sig att inte göra hela trädgården på en gång. De väntar med de delar som kräver bygglov. Som pool och större fönster mot trädgården. Men en viktig del är att välja växter som ska planteras. Och det gör familjen på trädgårdsmästaren Alessandros plantskola utanför Palermo. Wow! Mamma! Ja? Det ska falla jättefina blommorna! Ciao. Vilket härligt ställe. Vill ni ha kaffe? Det vore underbart. Jag har förberett två kaffe. En italiensk och en svensk. Storleken på svenskt kaffe. Ja. Jag har redan sett mycket jag vill ha. Ska jag bara gå runt och peka? Vi har ju visionen om att vi vill sitta, vi vill ha mycket skugga, mycket träd. Jag vill egentligen ha träd som täcker allt, så det är så superhemligt. Det är drömmen. Angående en växt som skyddar mot insyn. Det här är en Strelitzia augusta. Den flyttades från en trädgård för ett par veckor sen. Och är lite medtagen just nu. Men för att skapa ett grönt tak. Varje stam har sin längd. Så föreställer jag den här stammen 5 meter hög med sina blad. Den andra stammen 3 meter hög. Den tredje 2 meter hög. Och så vidare.
Olika nivåer av blad, alltså. Vi kommer att skydda er. So you will be covered. Vi kör på det. Ritningen är helt klar. The plan is already. Så nu handlar det om detaljer. You go inside the detail. Det ska väljas material. Växlöst. The plants that we need to put in the garden.